Nej, men hej på er. Här sitter jag i en regnig utropakur i Gästrike-Hammar. Blir det kallt? Det är runt 10 grader i luften just nu. Bilbingo, det är torsdag nu när jag spelar in det här. Så att ikväll är det bilbingo igen. Jag sitter som utropare från klockan 19 och nu klockan 18.37. Ja, vad hänt idag då? Jag har inte hänt så jäkla mycket. Idag sov jag till runt 2 och sen blev det bara häng vid datorn hemma att jag skulle åka hit då. Men jag har lyckats planera lite ytterligare till den här kanalen som jag pratade om i gårdagens vlogg. Tips och tricks på svenska. Jag håller på att skriva lite texter till några olika filmer som ska skickas upp där när kanalen blir klar. Eller ja, det ska ju skickas upp före kanalen blir klar naturligtvis. Tips och tricks på svenska, min nya kanal som kommer att lanseras om några veckor. Men ikväll är det torsdag, bilbingo i Hammarby igen. Jag ska sitta här och ropa siffror. Men det är ett jäkla regnväder utanför kurväggarna. Och än så länge så har vi inte öppnat luckan ut mot folk heller. Så att ni kan inte se folk. Det kan inte jag heller. Det är bara en träskiva i vägen här mellan mig och the people så att säga. Jaja, jag har väl inte så mycket mer att säga idag, så jag tackar för mig. 58, 5, 8. 35, 3, 5.